Nu är det så här va, att jag har varit och köpt en ny mick. Men jag har inte fixat min spruckna skärm. Men den här micken kommer göra underverk i mitt liv. Då är vi i Jönköping på en restaurang vid namn Neo. Mm, vad gott. Åh, vad märker glad. Good morning sunshines. Jag är i sängen och är trött och märker borta som vanligt. Och ute och springer. Och är hurtig. Vi är i Malmö. Där är Sebastian och där är Mike. Och där sitter Jessica, men hon är på tur då. På riktigt? Ja. God morgon. Är du lite trött? Ja, lite trött, ja. Jag är också lite trött. Ja. Idag ska vi gå på Big Slap. Så här gör Mike när han fixar håret. Han drar med lätta drag genom håret så bakåt. Vispy, vispy. Älskling säger han också samtidigt. Är vi klara, fixade, redo. Mike på sig vita byxor. Makeup är på här. Japp. Och vita byxor där. Yeah. Det här är Kesha. Och hon sover. Och sträcker på sig. Nej. Så ja. Det var klar. Så är det chockis. Here we go again. Svettas. I'm so fancy. You already know. Hej, säger man så. Älskling, hjälp till mig. Här sover hon så fridfullt. Men nu vaknar. Och här sitter jag, trött som aldrig förr. Det är jobbigt att vara mamma. Loss. Loss. Har du hittat någon du tycker om? Mm. Vad heter hon? Kesha. Åh. Ja. Och trött. God eftermiddag. Här sitter jag hemma och tränar på min radioröst. För den 1 september så hör ni mig på Vakna med Energy. Nu ramlar något där borta. Kesha. Men jag vill ju inte påstå att det blir något varmt välkomnande. För när vi nu annonserade det här på Instagram så blev folk som tokiga. Vart ska Roger och Titti ta vägen? Ja, folk skriver ju då att de kommer inte lyssna på Energy mer. De kommer byta kanal. Och ja, det var ju tråkigt. Men det blir mindre nervöst för mig. Mindre lyssnare. Det är ju fan färre lyssnare. Eller? Gud, jag måste träna på såna här vokabulära... Nej, jag vet inte. Verb? Nej. Ja, och på tal om vokabulära verb så kommer nu Kesha med en snarkning. Härligt. Ja, Kesha lät ju lite mer som den här rottan i Nils Karlsson Pyssling, den här läskiga rottan. Men det är lugnt. Nu ska jag sluta vara radiopratare och så ska jag lägga mig och sova. Hej då. Så. Och där är du ju gömt benet. Vad vill du nu då? Vad vill du? Wow. Nej, kom. Kom. Det enda hon gör sen hon kommer ut till mig och vill mysa det är att bita mig i handen. För det kliar på hennes tänder. Och sen gör valpar så. Kanske ni... Är det varmt ut, älskling? Har du nöjt mig? Jag blev bohemisk. Har du blivit bohemisk? Med hund. Tar du hand om din bebis?
Den här hunden har lite problem med att äta sin mat. Varför äter inte du din mat? Så därför har den här mannen kommit på den briljanta idén att äta Keshas mat. Så att hon ska äta sin mat. Stäng av det där. Sätter dig lite löshår här då. Ja då, underifrån också, ja, för det är schysst. Tack. Varsågod. Kesha har fått någonting från hund och grön. Vad är det, Kesha? Ta upp den då. Hur fick de våran adress? Va? Ja. Men Kesha, ska vi inte öppna det paketet? Eller ska du... Okej, okay. Mm. Så, och upp i tvättpåsen där. Vad är det i paketet, Kesha? Va? Är det något gott? Vad var det där i, Kesha? Nej, men en leksak! Nej, det var ingen kul. Med tabonger! Men, oj, det är någon godis. Dental stick. Älgchips. Och Enjas läx. Nu sitter vi i taxin. Hej. Hej, hej. Hej! Exakt. Och snart ska jag dela upp is, jag är jättenervös. Men tur att jag har fixat mitt hår hos Jannike. Heter hon Jannike? Simon, ja. Eller Jannis? Jannike. Jannike. Jag säger alltid Jannis. Jag vet, varför gör du det? Hon kommer se det här. Nu sitter vi här backstage. Hej på er, jag vill tipsa er om att titta på en film som jag har gjort tillsammans med min lilla syster i samarbete med Systembolaget, där vi pratar om syskonrelationer. Och i filmen så pillar jag ut lite snorlobber på Kajsa och sen pratar vi lite grann om hur det var att växa upp tillsammans. Och hela kampanjen handlar i alla fall om att man inte ska köpa ut till sina små syskon. Och ja, ni får väl se om jag gjorde det eller inte genom att kolla på filmen. Jag vet att det är många som tycker det är väldigt konstigt det här med att om man får gå ut på krogen så får man köpa alkohol, men om man är tvungen att vara 21 för att få köpa ut på systemet. Jag tycker att svaret är ganska enkelt. På krogen så finns det vakter, folk som ser på ett helt annat sätt, folk som är nyktra. Sen får man tycka vad man vill om det. Där är Kesha, hon har fått ett ben av Ebba. Och nu ska jag käka mat här på er. Det här är i alla fall vad jag tycker. Och ja, det finns inga vakter på en brygga vid vattnet. Det finns inga vakter ute i skogen. Därför så tycker jag det är bra att det finns en 21-årsgräns. Ja, och jag menar såklart inte 21. Jag menar 20. Jag tänker på USA, då var man tvungen att vara 21. Oh, oh. Alltså, Kesha är så gullig. Hon bara kryper fram till mig när hon ligger långt bort och vill vara nära. Ändå är det 20. Här sitter vi, familjen annorlunda. Vi ska till Katrineholm. Tåget är försenat. Sover ni? Jag går trotta. Alltså, vad händer? Vad gör hon? Kajsa, är du full? Vad säger du? Är nyckeln borta? Jag tror inte. Fan, jag får se. Det är då.